Jävla. Fan, blev det bra här nu? Alltså, drog ju för gardinerna för att den blev... Okej. Hej på er. Alltså, är kameran ens rakt här? Oj, jävla. Vi är här idag för att jag ska läsa 50 Shades Darker. Nej, men jag ska göra en sån här react-video. Jag har tänkt på det skitlänge att jag ska göra en sån här react. Alltså, titta tillbaka på gamla klipp. Och så var det någon som skrev nu och föreslog det. Jag bara, men då måste jag ju köra det. Jag måste ta tag i det och köra här nu. Problemet är, eller... Hon föreslog att jag skulle göra en reaction av mitt första Star Stable... Den allra första Star Stable-videon. Och det tycker jag är skönt för att de jag gjorde innan dess är ju typ sämsta ever. Kan man flytta kameran lite till så. Problemet med att jag har ingen riktig stativ, alltså att jag får använda böcker för att ta min... kamera uppe så här. Se till om det blir bra. Fy fan vilka blå ögon jag har. Nej, tillbaka till videon. Vi har inte ens kommit till videon än. Okej, gå till första videon då här. Okej, så nu har jag äntligen hittat det första Starstable-klippet som jag gjorde. Den gjordes faktiskt 23 mars 2013. Laddades upp klockan 22.09 på kvällen. Och vid den här stunden så har den 101 141 visningar. Och det är alltså det klippet som har flest visningar på min kanal, vilket är så jävla sjukt alltså. För jag kan inte titta på det här klippet utan att liksom känna att det är så jävla pinsamt. När jag skapade det här klippet, när jag filmade, det var första gången ever som jag hade med andra tillsammans, alltså samma som jag filmade. Annars har jag liksom bara kört själv. Jag var så jävla nervös när jag filmade och det hörs. Jag låter som världens största tönt. Jag gör det fortfarande, så det är ju ingen skillnad. Innan vi börjar titta på det här klippet så ska jag bara dra historien. Varför började jag just med Star Stable? Det hela började med att jag filmade som vanligt på min kanal. Jag hade den här spelkanalen. Ska vi dra ännu längre tillbaka? Det tycker jag faktiskt att vi ska gå ännu längre tillbaka. Det var när jag gick i gymnasiet. Jag och en kompis, vi var själva i skolan för att vara så här. Man praoade, man hade praktik, men jag och en kompis som jag fortfarande kompis med en dag, vi hade ingen praktikplats, så att vi fick liksom vara kvar i skolan och ha lektioner själva och sånt. Och då fick jag för mig att liksom filma. Jag tog upp kameran och liksom filma mig själv typ så här 10 sekunder när jag sa något jävla skit. Och jag tror faktiskt att det ska ligga ute på YouTube någonstans. Här, jag hittade den. 4 december 2009. Den här är ju privat, så den går inte att hitta förhoppningsvis. Men oj. Det var liksom såna klipp som vi kunde liksom filma och ladda upp på YouTube. Vi ska inte prata mer om det. Vi ska gå över till Star Stable. Innan jag började spela Star Stable så laddade jag upp massa spel och klipp och sånt där, men de suger. Jag har gjort dem privat av en anledning. Om ni vill så kan vi säkert gå igenom de första klippen jag gjorde ever någon gång. Bara för att liksom skämma ut mig själv. Varför började jag med Star Stable? Jag spelade Minecraft, jag spelade Assassin's Creed. 100 visningar som högst. Och sen kommer hetspelet Star Stable. Som ger mig typ 10 000 visningar efter typ 2 dagar. Hur? Och varför? Det hela började med, alltså... Jag tror ni som spelar Star Stable känner nog till klubben Shady Pearls. Ägaren Amanda Lightfield. Vi är jättebra vänner. Vi har varit det aslänge. Och det var hon som introducerade mig till Star Stable. Vi pratar mycket på Skype och sånt. Vi skypar mycket. Och en dag så sa hon till mig att jag borde testa Star Stable och filma till YouTube. Hon visste att jag hade en kanal där jag gjorde klipp och sånt. Att jag borde filma till YouTube. Hon tjatade på mig, men jag liksom tänkte, vad fan det här... Hon pratade om Star Stable, och det var under den tiden som Findus... Det gick ut nyhet om att Findus hade hästkött i sin lasagne. Och jag gillade att driva med henne om det. I alla fall, hon fortsatte tjata om att jag borde filma Star Stable. För att det kommer vara på plats. Men jag tänkte, men det kommer bara få en visning. Men jag gav liksom med, bara, visst, kör till. Vi får väl testa då och se vad som hände. Du får vara med mig och filma. Och så blev det. Alltså jag vill inte titta på det här. Jag förstår inte hur det kan ha fått 101 000 visningar. För det är typ bland de sämsta klippen jag har gjort. De jag gör idag är så fan mycket bättre alltså. Ah, ja. Hej. Nu kör vi. Jag är tillbaka igen.
ett konstigt tjejspel. Jag var så jävla nervös alltså. Och det hörs. Jag typ tar tid på mig. Jag kallade det för ett tjejspel. Jag vet inte vad, man hör verkligen på mig att jag var nervös och helt oerfaren. Flickan och hennes häst nådde fram till den. Fan, jag hinner inte läsa den här skittexten. Med lång text också. Alltså. Hinner inte läsa texten. Och där blev det helt tyst. Och för att fylla ut någonting, så att det ska bli helt tyst, att jag fortsatt ska prata, så säger jag, det var lång text också. Så jättetyst också. Typ som att jag skämdes så att jag inte hann läsa färdigt. Okej, jag har två gäster med mig, om man typ kan säga så, som är bästa Star Stable-nördarna. Bästa Star Stable-nördarna. Det är bara erkänna. Medan jag hoppar över den här texten, kan inte ni berätta mig själva? Nej. Alltså hör ni, man hör ju knappt dem prata för att musiken är så jävla hög alltså. Nej, vad ska man säga? Berätta vad... Åh, det var... Vänta. Så ser fan inte huvudmenyn ut. Alltså huvudmenyn är ju mycket större nu för tiden. Det här var jätteliten. Det här var långt tillbaka i tiden innan som de gjorde allt nytt på Star Stable. Star Stable blev utvecklat så jävla mycket. Berätta vem du är. Vad du heter på Star Stable. Jag heter Amanda Lightfield på Star Stable och spelar varje dag och äger en... Här är problemet. Det finns musikvolym, ljudeffekt och bakgrundsljud. Jag sänker bara musikvolymen, vilket betyder att all annat ljud kommer fortfarande vara lika högt. Detta är också en förbättring som Star Stable har gjort nu i senare under tiden. Att de har lagt till allmän volym, alltså alltihopa. Så man sänker allting på en gång. För jag, alltså, noob som jag, fattar man inte det. Jag trodde om jag sänker musikvolymen, då kommer allt annat vara liksom så som det ska vara, så som jag vill ha det. Det är en klubb som heter Frost Rainbows. Det så inget mer att berätta. Och hur ser din häst ut? En grå skimmel med vit man. Okej. Och vem är den andra tjejen då? Jag är Milo Winternight och jag kör också varje dag. Alltså, är det bara jag som tänker på att det är en jävligt dålig bild här? Har jag ens? Det är bara 720p. Jag filmar i högre kvalitet och jag renderar och sparar ner det i högre kvalitet nu. Man ser ju fan skillnad på om man skulle jämföra med den dagens klipp mot det här klippet. Och jag är med i Amandas klubb. Okej, fan vad nice. Och vad gör man på Star Stable egentligen? Typ är med sina vänner. Det här börjar som en intervju. Varför inte bara bespela direkt istället för att ställa de här frågorna? Men fan bryr sig egentligen vad man gör på Star Stable. Jag gissar på att de som tittar på Star Stable redan vet vad man gör på Star Stable. För de flesta som tittar, alltså de, jag kan svara dem att typ 1000 av de 100 har inte spelat Star Stable. Resten av de där 100 000 är Star Stable-spelare som vet vad man gör på Star Stable. Vänner och gör uppdrag som man får varje dag. Eller ja, om man inte gjort slut på alla. Och sen så kommer det uppdatering varje onsdag. Så att det är spännande. Varför är det spännande? För att det kommer ibland nya saker och sånt. Vadå för nya saker? Kläder, uppdrag, platser, ja. Fan vad nice. Okej. Okay. Alltså. Jag tycker det var jätteroligt att man har så här med tjejer som fnissar jättemycket. Då känner jag att jag är jätterolig fast jag egentligen inte är rolig. Okej, jag är här med någon Justin Morland. Ja, vi kan inte se det igen nu för du måste göra de första uppdragen. Vad fan, kan man hoppa över dem? Vissa spel kan man ju hoppa över det här steget där man måste göra introduktionen. Eller träningen för att lära sig kontroller. Det kunde man ju inte bli här på Star Stable, vilket jag tyckte var jävligt synd. Alltså. För då hade jag hoppat över, men jag fattar inte varför jag inte klippte bort det istället. Och istället så slutför jag stegen ändå. Fan, jag ser till texten. Så. Är det min häst där framme? Det ser ut som en lasagne. Där kom det skämtet. Som hästen sedan blev känd för. Vilket jag tycker är jävligt pinsamt. Varför drog jag ens det skämtet? Det ser ut som en lasagne. Det är ju för fan ingen lasagne. Det ser ut som en häst. Men det var just det med att Findus hade hamnat i skandal, vad man ska säga. Där det var
hästkött i lasagne. Och då drev jag om det som fan. Och det var därför jag kallade hästen för lasagne också. Att det ser ut som en lasagne. Så elak. Ja, jag tyckte jag fick för mig att jag klippte in en lasagne där. Så jävla dåligt gjort. Vänta, var det där hans röst? Du måste vara Birgitta. Hörde ni vad jag sa där? Hörde ni vad jag sa? Vänta, vi tar om det. Vi tar om det. Hej, du måste vara Birgitta. Hörde ni? Birgitta. Jag trodde fan, när jag registrerade mig, trodde jag fan att jag hade döpt gubben till Birgitta. Men jag fick veta sen, jag tror, vad kan det vara? I avsnitt 3 någon gång, så inser jag att jag heter Birgitta. Så jag liksom säger fel flera gånger här i början av klippen. Jag fattar inte hur, synfel, säger jag, synfel. Trevligt att träffas och välkommen. Fan, skrattar ni åt mitt namn? Trevligt att träffas och välkommen till mål. Det finns en story bakom att jag valde Birgitta också. Jag ville heta Kim på Starstable. Men det fanns inte som alternativ. Så istället började jag kolla igenom och så här, kolla listan. Och då tänkte jag, men jag ska ha det som är, låter roligast. Jag vill ha det som låter roligast. Och då hittade jag Birgitta underhand. Alltså det lät så kul i mitt huvud. Jag tänkte, men den gubben, den kommer att gå stort. Den kommer gå långt alltså. Birgitta underhand kommer bli känd. Störst på Star Stable. Det var exakt så jag tänkte. Åland, jag heter Justin och jag och min far Thomas driver det här stället. Är det inte fantastiskt? Just nu är det ganska hektiskt. Mr. Campbell, en bufflig chef från det multinationella företaget. Är det G eller C? Jag ser fan inte. GED. Kolla, där kom mitt synfel för mig. Alltså jag hade inga. Nu har jag ju glasögon. Så att jag kan liksom se bra. Ja, på den tiden hade jag ingen glasögon. Jag använde linser istället. Men det var inte alltid som jag använde linser. Så att. Jag får ju liksom sitta så här framför skärmen. Det skulle jag behöva göra nu också. Men anstränger jag mig noga så ser jag faktiskt vad det står. Så palla läsa det. Det var exakt så jag kände då. Jag ångrar faktiskt att jag kände så. Att jag inte typ ville läsa vad han sa och sånt. För att nu med mina stavsklipp tycker jag det är jätteroligt att läsa vad han säger. Och jag antar att ni också tycker det. Men här liksom bara palla vad fan läsa sånt han säger. Men det var för att jag var så jävla nervös. Jag ville få det här gjort. Jag ville att det skulle vara över den här inspelningen. Så att jag bara kunde redigera och slänga upp det och göra Amanda nöjd och sen bara dra iväg någonstans. Jag åkte faktiskt till Belgien efter det. Okej. Jag har fått ett nytt uppdrag. Accepterar du uppdraget? En ny vän. Ta din häst till stallet. Nu kommer du se honom. Jag har fått en ny vän. Åh jävla. Så nu var det laggar här också. Här hade jag min gamla dator som var sjukt jäkla kass. Den klarade inte ens Star Stable. Det laggade så mycket. Och det var en vintras, en jul, som datorn kraschade på grund av Star Stable. Alltså datorn gick sönder på grund av Star Stable. Vi filmade julspecial och datorn gick sönder mitt i för att den blev så jävla överhettad. Okej, står ni och väntar på mig nu? Ja. Yeah. Yeah. Hade varit jag idag så hade jag klippt bort det där. Alltså jag hade gjort det så mycket bättre idag. Alltså, ibland önskar man att man bara kan åka tillbaka i tiden och liksom bara göra om det. Gör det bättre. För här klipper jag ingenting. Jag bara kör rakt igenom och det blir så jävla dåligt. Men tydligen tyckte ju ni det var kul som den har fått. 101 141 visningar. Nice. Okej. Jävlar vad det laggar. Så, kolla. Börja han nu. Anne tror att det laggar så mycket tror jag när alla spelar laddas. Det roliga är att det är så mycket fler spelare på Star Stable idag än vad det var där. Hade jag haft datorn, den samma dator idag så hade ju datorn, hela spelet hade ju fan kraschat. Jag hade kastat ut datorn i fönstret. Nu kommer vi bjuda in lite grupp. Okej. Alltså jag får bara stoppa hästarna, springer bara runt. Trycker på en.
Det här är ju standard med alla nya spel. Jag har sett andra YouTubers som filmar Star Stable också som är nybörd. Men hur fan styr man hästen? Jag pratade till och med Thomas Ekelius på TubeCon. Så började vi prata om Star Stable. Och vi pratade om hur svårt det var att styra hästen. Att det är liksom hästen som gör vad den vill. Det är inte jag som styr hästen. Så hästen styr sig själv typ. Så känns det. Det är bara så att du kan ses på kartan. Hade jag fått Så ni är fejdande detta. Så det laggade fortfarande så in i helvete. Så jag kände att jag måste starta om spelet. Det var det jag gjorde. Jag startade om spelet och så gjorde jag en snygg fade. Varför inte liksom bara vara ärlig. Det här skitspelet laggar så in i helvete. Jag måste starta om nu. Istället gör jag en snygg fade. Som sena skitful. Jag har valt en svart häst. Det finns ingen svart. Jo, det finns. Nej, den är brun svart. Ja, men det är nästan samma sak. Men gör quest nu. Ja, vänta, det står klicka här för att hjälpa mig nu. Jag behöver inte hjälp. Okej, var finns questen då? Det kanske du kan kolla på kartan. Fast det var en gul prick. Okej. Eller grön. Och säg åt mig att jag ska kolla på kartan och quest. Jag vet att hon menar den här lilla kartan, men istället trycker jag upp hela stora kartan, alltså hela skiten, och liksom fokuserar på kartan istället. Vad är questet någonstans? Jag trodde ju att det var liksom ända bort i Gröndal där nu. Jag bara, men hur fan ska jag hitta questet? Ja, jag har en grön prick. Kolla, jag har en grön prick där och tittar på den stora kartan, men inte fan, alltså questet kan ju vara vad som helst här, just, alltså det här lilla området är ju hela Måland. Questet kan ju vara vad som helst. Ja, det är inte större häst, men nu, den här saken på datormusen. Strollen heter det. Den man scrollar med. Och vilken upptäckt, wow! Men mamma... Fan vad fult de låter när jag snackar. Hej, jag heter Nej. Jag skäms faktiskt att titta på det här. Måste vi titta klart? Trevligt att träffas, Birgitta. På mig i klubben. Jag väntar, jag håller på att göra en quest här. Grattis, du har börjat bygga rykte med Målandstallet. Hur kommer man med dig? Alltså det är ju så mycket tyst typ så här nu när jag... Numera när jag filmar. Och det inte har någonting att säga. Då klipper jag bort den biten så att det är tyst i klippet. Så att vi pratar typ hela tiden med här. Kör jag bara rakt igenom. Och när det blir tyst, då blir det också dåligt. Men mamma, många... Nu fick jag en inbjudan till en ridklubb. Jag ska bara göra ett quest här. Ska ni typ följa efter mig hela tiden nu? Mm. Ja. Alltså det är typ, det är ingen action i det här, den här klippet alls. Jag hade kunnat gå igenom det här typ aslänge. Pratat på... Och gjort klippet jättebra istället typ. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är så dåligt. Jag fattar inte hur jag fått så många visningar. Okej. Prata med stallflickan. Ska jag gå med er i klubb då? Ja. Frost min. Rainbows. Oh. Klubbinfo. Välkommen till FR. Jävla R. Vi är en klubb som satsar stort. Jävla R. Jag är från Småland. Så jag har problem att säga R. Och när jag skulle läsa FR så skämdes jag jättemycket. Så jag la till bara jävla R. Men jag tror inte ens de hörde det. Jag tror inte ens man skulle bry sig ändå. Att jag inte får till och med R-en rätt. Nu skiter jag det. Ni får skämta hur mycket ni vill om mina R och min småländska. Det skiter jag i. Vi kommer ha flera event i veckan. Hoppas du kommer trivas hos oss. Men det är BR Birgitta. Kolla, nu rättar till och med hon mig. BR Birgitta, inte Birgitta som jag sa. Hej Birgitta. Jag är jävligt dålig på det. Alltså det är så även idag också. När jag är mitt uppe i mina egna tankar. Så hör jag inte vad andra säger. Jag antar att det var lite grann här. Jag var uppe i mina egna tankar. Jag tänkte bara, vad fan ska jag göra för någonting? Alltså det här är ett hästspel. Vad kan man göra? Hur kan man vara så rolig som möjligt? Jag misslyckades med det totalt. Och jag hörde inte att hon sa att det ska vara BR som är Birgitta. Utan jag fortsatte bara, hej Birgitta! Vad är för fel på det namnet?
Alltså jag läste upp så här, oj. Alltså jag det låter som jag är jätteblyg. Alltså, det jag är faktiskt i verkligheten, men nu sitter jag ju bakom skärm, vad fan ska de göra? Det här var ett dåligt första video att vara nervös på. Jag hade hellre varit nervös på en video som inte hade varit, som inte skulle bli så här populärt som det här blev. Detta blev jättebra. Alltså att just det här blev populärt, där tycker jag att jag ändå borde varit lite bättre. Fattar ni vad jag menar? Inget. Okej, jag har ett quest här som jag ska göra. Jag öppnade questen för länge sedan och nu säger jag att jag har ett quest där jag ska göra. Typ så här. Jag sitter typ så här hela tiden. Bara. Det är helt tyst och sen bara... Ja, men nu har jag ett quest här jag ska göra. Jag tror nog jag ska göra det nu. Hänger ni med? Jag har ju inte ens någon inlevelse när jag pratar. Vad säger den? Jag vet inte. Du ska nog, hon kommer nog be dig att du ska köra Cavaletti-tävlingen. Ja, det ska jag göra. Mm. Cavaletti-banan. Tävlingen startar, du är nu redan trycker på knappen för att starta tävlingen. Wee! Okej. Ja, det var vi sluta. Äntligen, var skönt. Första avsnittet i början. Jag tror att vi filmade typ, vad blev det? 10, det här avsnittet var 10 eller nästan 11 minuter. Resten av avsnittet tror jag är runt 11 minuter också. Så jag tror jag filmade typ en halvtimme eller någonting. Och jag bara, nej, nu skiter jag det här. 4 avsnitt fick det bli. Tror jag att det var. Åh, jag hittade det här. Du har hamnat på min kanal. Upplagd 20 mars 2013. Vi måste bara kolla på det här. Hej. Hallå. Oh my god. Hej. Jag har inget skägg där ju. Jag tänkte berätta lite kort om den här kanalen. Jag är en så kallad spelkommentator som kommenterar vad jag tänker när jag spelar. Så tycker du om spel så som Minecraft? Det var helt annan mikrofon. Det är två helt olika mikrofoner, det hör man också. Pinsamt. Men fan vad ung jag såg. Kolla vad ful jag var. Jag är fortfarande ful, men... Fan vad ful. Okej, jag gjorde lite research här nu. 8 avsnitt släppte innan jag liksom sket i det. Sista avsnittet av den här hela. Den släpptes 1 april 2013. Grillkväll heter den. Efter laddat upp det här avsnittet 1 april. Hela april fortsätter med vanligt Assassin's Creed och Minecraft. 4 månader innan jag kör Star Stable på nytt igen. Åh, det här minns jag. Jag laddade alltid upp så här. Alltså för folk som vill ha autografer, så får jag ett autografer. Och då skrev jag autografer och sånt åt dem. Som jag laddade upp på en blogg. Och även la ut här på Instagram. På vet du, YouTube. Varför då? Jag tänker faktiskt runda av. Alltså, nu har ni fått en reaction. Min kamera blev överhettad. Och slocknade. Stängde av sig själv. Så, men jag tänkte, jag var ju precis på väg att avsluta den här inspelningen. Men jag får göra det nu istället. Jag hoppas att jag tyckte det var roligt att titta på den här reaction-videon. Jag har länge tänkt på att jag velat göra en och nu tog jag tag i det. Vill ni se fler reaction, kommentera här nedan. Och vill ni se andra klipp, alltså har ni förslag på andra roliga sådana här klipp man kan göra. Kommentera, ge tips och förslag så... antecknar jag och planerar upp det. Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att följa mig på Snapchat, Instagram och sånt. Och glöm inte att lämna en like på den här videon. Så syns vi i nästa video. Ha det bäst.